Jag var 11, skulle fylla 12. Första gången jag såg en fotbollstränare som bar kostym. Det var hösten 1998, för många år sedan. Men bara om du mäter tiden i år. Häcken har slagit Helsingborg och AIK är nu bara sekunder från mästartecknet. Sundell tittar på klockan, han står still och i detta nu är AIK svenska mästare i fotboll 1998. Efter seger med 1-0 mot Örgryte i en otrolig dramatisk avslutning. Anders Limpar har... Senare det året skulle AIK vinna ett SM-guld som blev definierande för hela klubben. Men det visste jag väldigt lite om då. Intresset för klubben, spelarna och gemenskapen på läktaren skulle väckas på djupet först senare. Av honom. Fotbollstränaren med kostym och leriga finskor på grusplanen i Bredäng. Det var där vi växte upp, jag och mina kompisar. I en förort inkilad mellan Mälaren och E4. Det var inte stort, men för oss var det hela världen. Se vi ska bortom din helvete. Se vi ska bortom din helvete. Se vi ska bortom din helvete. Över taggtrudden. Se vi ska bortom din helvete. Min vän, se vi ska bortom din helvete. Min bror, se vi ska bortom din helvete. Hej, Nabil Bahoui här och du lyssnar på första avsnittet av Å, jag minns den dagen som handlar om några av de ögonblick som gjort AIK till vad det är idag. Eftersom jag kommer från Bredäng så är den här historien lite speciell för mig. Om vi spelare ska lyckas i år så behöver vi enas och vi behöver ert stöd på läktaren. Det gör skillnad på plan, jag lovar. Stöd oss genom att köpa årskortssäsongen 2020. Det gör du på årskort.se.